På varje tallrik står en siffra från 1 till 4. Så jag vill att en ur varje lag kommer fram och tar en tallrik. Idag på onsdagen genomfördes stadsfinalen i kockduellen för elever i årskurs 8 och 9 i Köping. Fyra lag hade kvalificerat sig till finalen, varav tre från Skeleskolan och ett lag från Karlbergsskolan. Och det var Ebba och Ivan från klass 9D på Kabbe som tog hem den lokala finalen som ägde rum i restaurang- och livsmedelsprogrammet Kök på Ulvgymnasiet.